Om ni inte redan är subscribade till den här fantastiska människan, så gör det. Inverterad Ytterback FM på YouTube. Hej och välkomna till avsnittet där vi vinner matcher, förhoppningsvis. Nu ska vi spela hemma här mot Sirius och de här taktiska förändringarna jag nämnde i slutet av förra avsnittet. Vi kommer inte riktigt köra så, utan vi kommer flytta Leachholm här till höger på mittfältet tillsammans med Salla, där han tar det offensiva ansvaret. Så flyttar vi in. Vi tar in en gammal rutinerad Sandberg Magnusson, som är en slitvarg. Han har hög arbetskapacitet, han har ledarskap, mod och lite sådana där grejer som jag skulle gillar. Och lagarbete är en väldigt bra attribut när man är löpstark och ska springa upp och ner. Och lite uthållig. Inte världens snabbaste, men jag känner att vi behöver ha in lite mer ben och smarthet på mittfältet nu när vi har gått så där. Så tar vi Leachholm som en Messalla som attack. Och Kela är uppflyttad till en anfallsposition. Och jag kan avslöja att jag sitter och förhandlar med en viss klubb i Sverige om en viss person. Kanske inte den mest anonyma, men John Guidetti är transferlistad och han kanske inte är den världens bästa anfallare längre, och han kanske aldrig har varit heller. Men han har Brommapojkarna som favoritklubb. Det var där han började enligt fotbollmanager i alla fall. Jag har inte googlat så mycket. Jag kan inte jättemycket om John Guidetti. Jag vet att han kommer ju från Citys urlag där i alla fall. Men vi ska försöka sluta den cirkeln, så vi har lagt ett övergångsbud på 180 000 som de vill ha. Och då lyckades vi även förhandla bort halva lönen, att det kommer AIK i så fall betala fram tills det här kontraktet går ut. Så det är 120 000 kronor i månaden kommer AIK att stå för, vilket gör att våra kontraktsförhandlingar kommer att vara mycket enklare. Om vi tittar på lönerna, så ser vi här att Leachholm tjänar by far mest i klubben. Han tjänar nästan 200 000 i månaden. Det var ett kontrakt som styrelsen förhandlade fram, och det kanske är lite saftigt, men det är klart att den bästa spelaren i klubben ska få lite pengar. Sen Guidetti, vad skulle vi då kunna tänka oss att erbjuda honom? Lite svårt att säga nu innan vi har fått sitta ner med just honom och hans agent. Men jag tänker att någonstans mellan 50 och 100 000 kanske vi kan tänka oss. Och så skriver vi ett korttidskontrakt och så ser vi lite hur det går. För att jag flyttar gärna Inossa ut på kanten här igen, då han inte riktigt har huvudspelet och det. Även fast han har gjort extremt många mål, så skulle han lika gärna kunna fortsätta göra mycket mål och även lite assist från kanten. Så det är inget jag är rädd för. Pavlovski kommer fortsätta få spela mycket. Jag känner bara att jag vill ha någonting nytt i anfallet. Och då dök den här möjligheten upp, och då kände jag att det kunde ju vara lite kul. Då ska det bli intressant att se om vi kan få Kela att prestera som anfallare. Jag är inte helt främmande med Kela, då jag spelade Birmingham i Football Manager 23, och han gjorde det ganska bra på många positioner. Så därför testar vi han som anfallare här. Vi hoppar igång. Wikman passar bakbollen till, det var ett väldigt märkligt namn, Kastegren till Envadike till Alsanati. Matchen är igång, bollen rullar. Kan vi undvika att släppa in ett tidigt ledningsmål här nu, som vi nästan gör i varje match? Lövgren tillbaka till Leachholm. Timossi drar längs vänsterkanten här. Kan vi få ett inlägg mot Jensen? Ackerman, våran härliga Ackerman, spelar runt fint här i bak. Position, bollinnehav. Suta, hittar du något? Tillbaka till Lövgren. Ackerman. Sandberg Magnusson. Mot Inossa. Leachholm. Inte helt ofarligt. Inossa, kan vi få lite magi från Inossa här? Han vänder och vrider. Slår in bollen mot Timossi. Timossi, superläge. Kom igen! Timossi, nu har vi en omställningsmöjlighet här. Kan vi hitta någon längre upp? Mot Leachholm. Leachholm tar med sig bollen. Slår in den mot Magnusson. Kela. Ackman, Magnusson, Abrahamsson, Inossa. Det verkar som att vi bara rullar runt fint här nu. Åh, Leachholm drar sig loss! Sirius med sitt sista anfall kanske här för... Ja, det blev väldigt farligt. Men än så länge 0-0. Tycker vi har skapat lite farligare målchanser. Leachholm! Oj, oj, oj! Kör vi igång andra halvlek här, så får vi se. Jag är inte helt nöjd med Kela i fram där. Jag ska nog byta in våran stora Nick
Nikola Vasic, Filip Pavlovski, och lite spelsugen här nu också. Han har ju fått starta de mesta matcherna. Vi tar ut Kela. Vi byter han mot Inossa och tar in Pavlovski. Då har vi bytt in Pavlovski. Och Inossa är framflyttad till anfallare igen. Inossa gjorde det bra på kanten, men vi vet hur farlig han är i målfarlig han är när han får spela centralt. Får vi se en höjdpunkt när Leachholm fäller en sidospelare och det blir en straff. Det var ju tråkigt. Det var tråkigt. Kom igen nu då, målvakten. Jajamensan, Sidklev tar den. Slår vi in hörna här, Suta. Håller vi tummarna, kom igen. Ja, nu fick vi en straff. Det här var ju fantastiskt, hörni. Vem är det som slår den om inte Leachholm? Kom igen nu då. Jajamensan. Då gör vi lite taktiska förändringar här nu. Vi kommer inte släppa upp en libero mer. Vi kör en defensiv linje hela vägen och en Ackerman på försvar. Så det blir en defensiv femma i bak här. Och vi kommer att byta in Basic istället för Timosso. Fast vi byter ut, vi gör så där. Så Basic är i fram. Så har vi lite mer styrka i luften. Abrahamsson bak till Sidklev. I Brommapojkarna gillar vi att involvera målvakten i uppbyggnaden. Magnusson. Ut till Pavlovski. Pavlovski. Mot Holm. Mot Inossa. Inossa får utrymme att springa. Ja, han skjuter. 10 sekunder kvar av matchen. Vad händer i slutet? Inossa. Kan vi få ett 2-0 mål? Eller får vi nöja oss med en 1-0 seger? Vilket jag är väldigt nöjd med. Bra spelat, Brommapojkarna. Gudetti vill ha ett 2-årskontrakt. Han vill komma som rotationsspelare, vilket gör det väldigt mycket enklare att få honom att vara nöjd i klubben. Han vill inte ha alls mycket pengar egentligen, så vi testar och sänker ner det till 18 000. Oj, hoppsan hejsan. 18 000 i månaden, Gudetti, välkommen. Det är bara hoppa in i duschen, kom och åka hela vägen från Solna till Bromma. Då var det klappat och klart. Vi bekräftar att vi signar Gudetti. Vi får se vad, om vi kan få lite Gudetti magic. Potentialen är borta, han är 31 år gammal, men en mycket fin anfallare ändå, ska jag väl säga. Han är ju inte väldigt speciellt snabb och så, men han har ett brett register som jag tror kan funka. Kollar man rapporterna här så är han framstående i superettan, men det säger assisterande om nästan hela truppen, så det gör mig inte så mycket. Matchen mot Mjällby, så blir det 1-1 efter varsin straff. Och sen åker vi tyvärr och förlorar, eller ja, på hemmaplan förlorar vi mot Värnamo med 2-0. Sen spelar vi en hemmamatch i Svenska Cupen, andra omgången mot Eskilsminne IF. Där vi vinner med 2-1 på förlängningen. Kanske inte jättekul att inte vara mer dominanta mot ett Division 1-lag. Men så kan det vara. Nu blir det tuffa matcher igen. Och den här enkla perioden som jag tyckte, det blev bara en vinst i ligan. Så vi har inte jättebra form faktiskt sen juni månad. Våran bollinnehavsfotboll funkar inte jättebra just nu. Och jag vet inte riktigt om jag vill göra några förändringar eller om vi spelar så här säsongen ut. Försöker förstärka på positioner där vi kanske brister lite. Eller att vi skulle typ flytta in yttrarna så vi spelar ett ännu mer smalt system för att kunna rulla bollen. Men då kommer vi sakna bredden på planen och det vet jag inte om jag vill offra. Utan det blir nog så här vi kommer köra fram i alla fall halva nästa säsongen också. Men vi avslutar videon här, så hoppas jag att kunna ladda upp fortsättningen ganska snart. Ha det så bra, hej!